Tack så jättemycket och tack så mycket för inbjudan ska jag säga också. Det är väldigt trevligt att vara här och Timo för en väldigt intressant introduktion tycker jag. Så, är det bättre? Okej. Okay. Som ni ser, det här är en ganska pretentiös titel. Men jag ska göra mitt bästa och jag inser när jag läser programmet att jag ser verkligen fram emot den här dagen för det är mycket, mycket intressanta titlar och jag inser att min presentation kanske ramar in mycket av det som kommer sägas idag. Att det ger ett narrativ eller någonting sånt. Så att syftet med det här är väl att kanske ge det narrativet, identifiera en del utmaningar vi står inför och kanske också peka i någon slags riktning vi skulle kunna röra oss för att göra saker och ting lite bättre. Och jag ska göra det på svenska och det är ganska ovanligt. Så att med risk för att låta som Dolph Lundgren här varannat ord blir på engelska så. Vi gör ett försök i alla fall. Och jag skulle vilja ta avstamp egentligen ifrån det enorma faktum att vi har på 200 år gått från 1 miljard människor till drygt 8 miljarder människor. Vilket när man tänker på det är fascinerande men också lite skrämmande samtidigt. Om vi tittar på den vänstra grafen, eller graferna ska vi säga. Och det här brukar man kalla den stora accelerationen, the great acceleration. Av den numera tyvärr framlidne Will Steffen och kollegor då, som visar hur accelererande förändring beror på den här enorma mänskliga boomen då. Och då är det ju så att för att vi ska kunna upprätthålla de samhällen som finns idag så omvandlar vi ju biosfären, eller vi ska säga vi kan omvandla ekosystemen till vad man kanske kan kalla produktionsekosystem. Vi identifierar och vi förenklar dem. Och i den här processen så ersätter vi naturliga processer och det kan vara predation, det kan vara pollinering, en rad olika biofysiska processer med mänsklig input för att öka produktiviteten men också prediktibiliteten. Och det här sker på lokal nivå. Men om vi aggregerar de här förändringarna till en global nivå så ser vi att det här har väldigt stora konsekvenser. Vi vet att knappt hälften av all produktiv landmassa som finns har omvandlats till jordbruksmark. Vi ser också att vi går mot någon form av global matstandard där vårt kaloriintag domineras av tre grödor som är då vete, ris och majs. Och det här tycker jag också är viktigt att nästan allt jordbruksmark som vi tar i anspråk det går till att producera grödor som ska ut på den globala marknaden. Och jag kommer återkomma till det här så småningom, vad det innebär. Och väldigt stor del av allt vatten, färskvatten som vi använder, går in i jordbruket. Och för att komma tillbaka till den här konnektiviteten eller sammankopplingen då lite grann, är att vi ser också hur sektorer idag blir mer och mer integrerade i varann. Så det som produceras i en sektor går som input in i en annan sektor. Det kan vara soja eller majs som från jordbruk som går in i vattenbruk till exempel. Eller soja som går in i livestock-industrin. Och det här såklart har ju en del konsekvenser. Och en är väl då att vi börjar se att vi börjar faktiskt få brist på landyta. Vi ser också att vi får en mycket större konkurrens kring vissa resurser, som sötvatten till exempel, och hur olika sektorer börjar konkurrera med varann om utrymmet. Och det här sker samtidigt som vi också ser en teknologisk utveckling. Och vi börjar snegla allt mer och mer mot havet. Där den globala oceanen kan vi kalla det. Vi ser den som, vi har väldigt stora förväntningar och förhoppningar på att den ska vara en framtida motor för mänsklig utveckling.
Och då kan man ser då till exempel havet som en källa för mat, vi ser det som en källa för energi, för mineraler, genetiska resurser, mediciner och så vidare och så vidare. Och det här har då gett upphov till vad vi refererar till som den blå accelerationen. Och skillnaden här, som vi ser, det följer egentligen samma mönster. Skillnaden är att den blå accelerationen visar en slags time lag, kan vi säga, med ungefär 50 år. Som beror just på den här teknologiska utvecklingen som har varit nödvändig. Men också att resurserna på land har blivit dyrare. Det är mer lönsamt att gå i haven. Vi kan se, bara för några månader sedan så var det på nyheterna i Sverige ett företag som vill utnyttja de här marin gruvbrytning för att hitta de här nodulerna i Bottenviken. Och det här ser vi globalt. Om ni tittar på siffrorna här så ser vi vi pratar verkligen om en exponentiell ökning och ett marint race kallar vi det faktiskt. Där man försöker skynda då till de här resurserna. Och om vi tar det här sammantaget då, om vi tittar på biosfären ur ett väldigt brett perspektiv, så den antropocena biosfären, som jag brukar kalla det, det är den biosfär som vi har förenklat och vi har identifierat, och den är hypersammanlänkad. Och jag kommer komma tillbaka till det här, så behåll den här figuren i huvudet en liten stund. För det är något annat också som sker samtidigt. Och som jag tror är väldigt viktigt att tänka på. Och det är just det här. Vad är det för störningslandskap vi ser idag jämfört med för några decennier sedan? Det här är ett, vad man kan kalla lite cherry picking från min sida. Jag har valt ett antal chocker som jag tycker är relevanta. Men de här chockerna har kommit från det att det forskningscenter som jag representerar, Stockholm Resilience Center, bildades 2007. Så de här chockerna har skett sedan 2007. Och en del av de här chockerna kunde vi förutse, men vi vet inte när och vi vet inte i vilken omfattning. Andra är betydligt svårare att förutse. Ryssarnas invasion av Ukraina, vi har Brexit, vi har arabiska våren och så vidare och så vidare. Och samtidigt som vi ser manifesteringen av de här chockerna så ser vi ju också att vi har en långsam förändring. Vi har en klimatförändring som innebär varmare klimat, höga temperaturer, vi har torka, vi har bränder och översvämningar och så vidare. Vi har någonting som jag verkligen är intresserad av, och det är den här biodiversitetsförlusten. Vi pratar väldigt mycket om klimat just nu, men the sleeping giant skulle jag säga är förlust av biologisk mångfald. Väldigt svår att mäta dessutom. Och sen har vi någonting annat som nämndes här faktiskt i början av dagen, att vi är i någon slags post-truth society där man ifrågasätter verkligheter, man ifrågasätter narrativ, man ifrågasätter faktiskt fakta. Och det här har en stor betydelse om vi ska närma oss någon slags global utveckling framöver. Och sen har vi såklart elefanten i rummen, och det är teknologin. Och teknologin inom klimatforskning, AI kan ju vara fantastiskt. Machine learning till exempel kan man använda enorma framsteg. Men sen har vi också baksidan av den här teknologin som vi inte vet så mycket om. Och det här är en långsam förändring då, skulle jag säga, som interagerar med de här chockerna, eller som ger upphov till chockerna till och med. Om vi tittar på det risklandskapet idag, så brukar man kanske mer och mer säga att vi går ifrån lokala specifika chocker till de här ett mycket större globalt risklandskap. Vi ser det inom matsystem, vi ser dem inom finansiella system och så vidare. Och den här bilden skulle väl då kanske kunna vara en symbol för det. Och det visar transporten av grödor, av det, nu ska vi säga, majs, ris, vete och soja då tillsammans. Och då ska man veta att 80% av allt det som vi konsumerar på den här planeten som människor har transporterats på havet. Och det motsvarar ungefär 70% av allt värde. Och
alla de här 80% passerar en handfull såna här maritima flaskhalsar. Så det här är ett väldigt effektivt, det är ett väldigt optimerat system. Ett transportsystem som vi använder oss av. Som jag skulle hävda ett väldigt, väldigt känsligt system. Och det har vi sett ganska nyligen. Vi har Ever Given som blockerade Suezkanalen. Vi har pandemin och Rysslands invasion av Ukraina. Så det jag egentligen vill visa med den här bilden, det är att vi har byggt ett globalt, väldigt sammankopplat system som har vissa brister i sig. Och tittar man på de här, egentligen den där skulle komma först. Om vi ser då, om ni har den här bilden i huvudet på de här flaskhalsarna, så förstår ni ju då de här kaskadeffekterna. Och de har blivit väldigt tydliga. Pandemin till exempel, så såg jag att vi fick en obalans i var containerna befann sig i världen. Vi har byggt hela vårt handelssystem kring storleken och mängden och distribueringen av containrar. Ett annat exempel var ju då som sagt Ever Given. Blockerade Suezkanalen 6 dagar och hade enorma konsekvenser för transport och mat, men även indirekt för jordbruk, reservdelar och så vidare. Sen har vi de här korrelerade chockerna. Det vi såg till exempel förra sommaren, att på grund av torka och höga temperaturer, så såg vi att Mississippifloden och Rhinefloden i Europa hade väldigt låga vattennivåer, vilket innebar att man inte kunde använda dem som transportmedel, framför allt då för spannmålstransporter. En annan aspekt är sammansatta störningar. Och det här är liksom ganska paradoxalt, hur även då förra sommaren, hur Rhonefloden hade så höga vattentemperaturer så man kunde inte använda vattnet för att kyla ner kärnkraftverkens reaktorer. Så man var tvungen att stänga av kärnkraftsreaktorerna som var till för att motverka klimatförändring in the first place, så att säga. Och bara för att avsluta då det här med chockerna, så handlar det också om i vilken sekvens de här förekommer. Jag tycker den här sommaren har liksom visat då, till exempel i Grekland där man haft stora bränder och där man då har fått en förlust av vegetation. Och sen då efter det här så fick man de här stora regnfallen, vilket innebar att det inte fanns någon vegetation som kunde absorbera regnmassorna, och man fick stora översvämningar. Så att det handlar lite grann om dynamiken när de här chockerna spelar ut i tid och rum då. Så för att summera det, så skulle jag vilja säga att det här i min värld är det här en viktig bild. Här tittar man då på chockerna, chocklandskapet, och man ser hur de här chockerna interagerar med varann över olika discipliner, över olika skalor. Och det här samverkar då, konsekvenserna av chockerna samverkar med anatomin, kan vi säga, av det system som vi har byggt upp. I det här fallet så kan vi prata om ett globalt matsystem eller ett globalt produktionsekosystem, om ni så vill. Och beroende på relationen med de här två komponenterna, så ser vi hur de här chockerna spelar ut som kaskadeffekter eller compounding eller vad det nu är för någonting. Och det här leder ju då onekligen till begreppet resiliens. Där jag kommer ifrån, så är resiliens ett viktigt ord. Det finns till och med i våran titel. Men väldigt kortfattat så handlar det egentligen om förmågan hos ett system att hantera de här chockerna, absorbera dem och fortfarande behålla sin struktur och sin funktion och sina processer och sina feedbacks eller återkopplingsmekanismer. Men det handlar också om förnyelse och innovation. Så det är egentligen det jag vill visa här då. Det är om ni ser till, vad blir det på vänster sida där då? A, exogenous forces, skulle då vara de här chockerna som jag visade tidigare. Och endogenous properties skulle vara de här creeping change som jag visar. Hur vi förändrar systemet i grunden att hantera det här. Och som redan har sagts här idag, så finns det då vissa så här tipping points i de här systemen. Så att när man passerar dem så kan det vara, jag kan visa nästa bild förresten, så kan det ju leda till att vi får regimskiften eller ekosystemskiften eller vad man nu vill kalla dem. Och vi har ganska stor diversitet och stort antal evidens för de här. Vi ser hur korallrev blir dominerade av makroalger. Vi ser hur vi går från kelpskogar till
vad ska man säga, marina system som är helt dominerade av sjöborrar till exempel. Och frågan är när det här har skett, eller frågan, statementet är att när det här har skett så är det inte helt självklart att vi kan knuffa tillbaka systemet över den här pucken. Och om ni kommer ihåg de här pucklarna, antingen krävs det en väldigt stark chock för att komma över en stor puckel, eller så förändrar vi systemet, vi tappar resiliens i systemet så pucken minskar, så det behövs en mindre störning för att hamna i det här alternativa statet då. Och att komma tillbaka är inte helt självklart. Det har visat sig att det finns någon slags stickiness, kanske vi kan kalla, i de här systemen. Och jag ska inte gå igenom det här, men poängen med den här bilden är egentligen att visa att när en förändring väl har skett så finns det återkopplingsmekanismer som låser systemet, som gör systemet resilient ur ett annat perspektiv. Och i det fallet så vill vi bryta resiliens, vi vill erodera den och bygga upp en annan typ av resiliens. Så här kommer förnyelsen och innovationen in i bilden. Och på en global skala så skulle man kunna ta det här rent konceptuellt. Jag ska inte gå in i det här för jag har tittat på program och jag vet att andra kommer att prata om det här. Så skulle vi kunna prata om någon slags tipping point på en global nivå då. Och det här är väl kanske då en av dem. Ja, ni har säkert hört talas om planetary boundaries, de planetära gränsvärdet. Och hur man för att undvika såna här passerande av tröskelvärden måste hålla sig inom en, vad man säger, en safe operating space, det gröna området. Så länge vi är här så behöver vi inte oroa oss för de här, såna här tipping points och kaskadeffekter till exempel. Och är man intresserad av det här så kan jag rekommendera det här. Det här är en dokumentär som jag tror den finns på Netflix fortfarande, som just handlar om breaking boundaries och om planetära gränsvärden. Men planetära gränsvärden, de är biofysiska. Och de innehåller ingenting kring vem som drabbas och vems röst blir hörd. Så ganska nyligen så presenterades, oj nu tittar jag på fel klocka här, jag trodde jag hade 10 minuter. Ett alternativ då där man trycker in de socioekonomiska aspekterna och rättviseaspekterna är Earth System Boundaries. Okej, nu speedar jag på lite grann här för att hinna det här, för det här tycker jag är viktigt. Så hur angriper vi antropocen? Hur ser vi på antropocen? Och jag skulle säga att vi kommer behöva ett systemtänkande. Vi kommer behöva jobba inter- eller transdisciplinärt. Vi kommer behöva använda data från alla de här disciplinerna och ha en mixed method approach. Jag är problemorienterad. Jag struntar i var datan kommer ifrån så länge den är bra och metoderna så länge de är bra. Vi vill lösa problemet. Och här finns något som man kallar co-production of knowledge. Att vi försöker också hitta kunskap som finns, kanske inte nödvändigtvis, inom universitetet. Vi jobbar till exempel via SwedeBio, en organisation där vi jobbar med lokala samhällen för att lära oss mer. Och med det sagt, jätteviktigt, vi har indigenous knowledge, vi har local ecological knowledge. Men det finns ett annat ände av spektrumet, och det är de stora bolagen. Och hur jobbar vi med de här? Vi ser liksom konsolidering av både makt och impact på vår planet. Vi har till exempel fem företag som står för 90% av all palm- och olivolja i världen. Och här har vi då, det här är ett exempel på hur vi har angripit, en kollega till mig har angripit den här frågeställningen. Det startade som en curiosity, alltså en nyfikenhet. Vilka är de största globala aktörerna inom fiskerinäringen i världen? Det här var svaret. 13 företag står för en stor del av det som sker i oceanen. 2. Nu kan man börja göra ett experiment. Går det att engagera sig med de här aktörerna? Kan vi på något sätt återkoppla och skapa någonting tillsammans? Och det här var exakt det som gjorde. Och det här är ett experiment med 2 väldigt långa, nu avrundar jag det här väldigt kort i tid. Ja, jättebra, jättebra. Jag ber om ursäkt.
det är en väldigt lång process. Och vi ska också se det som ett experiment, faktiskt. Att engagera sig med stora företag kan ha sina fördelar och det kan ha sina risker. Fördelen är att man kan använda dem som en hävstång, en leverage till förändring. Korta avståndet mellan forskning och impact, förändring i samhället. Men med det sagt så vet vi också historien att engagera sig med stora företag kan också innebära vissa risker. Så det här är ett experiment som resulterade i någonting som heter CBOS. Och det här är då de 9 största, numera 8 största seafood-företagen i hela världen. De här har då 100,000-tals anställda. Och de har kommit med ett commitment som består av 10 punkter som ni kan se de här. Jag ska inte gå in på dem. Men poängen här är att vi jobbar... Det krävs att vi jobbar med lokalsamhällen, men vi måste också jobba på den andra änden av spektrumet. Vi måste, även om det kan kännas obekvämt ibland, engagera oss med de stora aktörerna. Och för att avsluta det här då, så ska jag också vilja säga att ett annat initiativ som vi har startat sedan några år tillbaks, det är att vi försöker göra stora VD:ar för de största företagen i Sverige, Biosphere Stewards. Vi vill att de ska förstå vad biosfären är och handla på ett sånt sätt med sina företag att vi ska gå mot en bättre framtid i princip. Så vi har i år så kör vi sjätte programmet då av de här CEOs som går hos oss i skola kring resiliens och biosphere stewardship. Oerhört uppskattat. Vi har också fått kritik för att vi jobbar med de här stora företagen. Så det vi har gjort nu, nytt för i år, det är att vi även ger samma program för cheferna för fackföreningsrörelserna i Sverige, som har haft en enorm påverkan på Sveriges utveckling. Jag ska kolla rätt klocka nästa gång. Men det var det jag hade att säga igen. Så tack så mycket för ordet. Tack. Stort tack, Magnus. De här två första presentationerna har faktiskt ramat in det vi diskuterar under resten av dagen. Och det, där vi fick alltså de här drivgaserna och hur systemen fungerar, vad som binds var. Och så fick vi nu kopplingen till människan på ett extremt fint sätt. Det vill säga att människan faktiskt är en komponent i det globala, både fysiska och biogena systemet. Och vi har tid för ett par, tre frågor, så att om någon har en fråga eller en kommentar, så now is your chance. Det är inte varje dag vi hör ett sånt föredrag. Så. Ja, Anna, du får en mikrofon. Där. Jo, hej, Anna Törros. Tack otroligt mycket för ett jättefint fin presentation. Och det där, jag tänkte just ta upp lite på slutet här, eftersom du, så får du det där utveckla det lite. Det där, hur tycker du nu när ni har arbetat med de här stora företagen, hur ska man liksom börja ett sånt här tvärvetenskapligt och transdisciplinärt samarbete? Vad är liksom fördelarna? Hur går man in i ett sånt här arbete? Alltså, en jättebra fråga, och jag skulle kunna säga det är få förunnat, för ofta krävs det att man har en ingång någonstans, och det här är inte, på ett sätt är inte det här rättvis forskning. Antingen känner du folk eller så känner du inte folk, och det här bygger på det är så oerhört viktigt att ha den här social trust i de här relationerna. Det måste finnas en social trust på individnivå, men sen också på organisationsnivå. Och jag kan säga att ett av de här företagen, Cargill, som är ett av världens största företag i alla kategorier, är som en hydra av många huvuden. De är med i CBOS-initiativet med sin seafood-del. Sen har en kollega som, när de här Panama-papperna kom ut, om ni kommer ihåg dem, paradispapperna, där man kunde följa pengar till individer och se vad folk investerade i, då visade det sig att
Cargill också investerade i väldigt många företag som låg bakom avskogning i Amazonas och över, i illegalt fiske. Det är vissa båtar då inom fiskeflottan. Och artikeln skrivs, den skickas in till, jag tror var Nature Sustainability, men innan ni gör det så skickar de den till företagen och säger så här: vi identifierar era företag, det Cargill var en, och det här var vad vi hittade. Vill ni ge en respons, fair and square? Och då kommer ett brev från vice vdn från Cargill. Det här en kort historia lång. Förlåt. För det belyser liksom komplexiteten i det här lite grann. Då kommer ett brev från vice vdn för Cargill som säger att vi har ett samarbete inom det här seafood-projektet som är fullkomligt fantastiskt. Och vi är väldigt stolta över det här, att vara en del av er det här framgångsrika projektet. Men med det sagt, vi har 800 jurister och vi vill inte att ni publicerar den här artikeln om Cargill. Och vad säger det här? Det här säger att de här stora företagen, de är allt. Det är nästan svårt att säga vad de är. De är banker, de är finansinstitut, de är kemiföretag, de bedriver wild capture fisheries, de har så många, många huvuden så att det är en utmaning, kan jag säga. Men det finns ett oerhört intresse i den här gruppen människorna. Så finns det en stor vilja. Men med det sagt så finns det... Du har boards för företagen som också ska säga sitt. Du har aktieägare som ska säga sitt. Så att, ja. Tack, ett ögonblick. Det där är en jätteviktig aspekt, och vi har följt med hemma tidigare en tv-serie som heter Succession som ju visar just avigsidorna. Och när man har sett den så förstår man de problem ni har ställt sig inför, det vill säga att ni alls lyckas med detta tycker jag i sig är värd en eloge. Dan, du hade en kort kommentar. Helt kort bara, jag tänkte fortsätta med det här. Hur ser du liksom påverkan till exempel på EU-nivå? Jag menar, vi vet ju att till exempel EU-kommissionen kan liksom fått bukt med Google och det här inom den branschen, men att ser du någon liksom möjlighet att liksom ytterligare utöka ett sådant samarbete? Är det för politiskt? Nej, alltså politiskt blir det. Politiskt blir det när man vill ägna sig åt hållbarhetsforskning och när man vill ligga i någon slags, jag vet inte svensk ord, men det interface mellan forskning och policy och samhället. Och det får man bara förhålla sig till. Det är läskigt och obekvämt och helt fantastiskt på samma gång. Men de här företagen, ja, jag vet initiativ där man har försökt skala upp det här. Till exempel att man har pratat om de 100 största aktörerna inom havsnäringen eller de största aktörerna inom gruvnäringen. Och vi får väldigt mycket förfrågningar nu av sektorer som vill göra något liknande. Och det är väldigt svårt att välja vad man ska gå in i och vad man ska våga gå in i. För det finns också greenwashing. Vi måste vara jätteförsiktiga med det. Och det är vårt rykte som står på spel. Ryktet är det enda vi har som forskare. Rykte och data. Så att misslyckas vi med det, då har vi ett problem i framtiden. Men det jag brukar säga till de stora företagen, det de ska börja göra är att betala skatt. Jag tycker det där är jätteviktiga synpunkter, för att vi som vetenskapare kan aldrig kompromissa. The unconvention, den obekväma sanningen är den vi har som uppgift att föra fram. Mm. Och sen är det ju ett demokratiskt samhälle så att det interface du inte nämnde så mycket om nu är politik. Ja. Det vill säga det kommer ju i viss mån in via de där facken till exempel i det systemet. Och det där med att lista för många frågor, det fanns ett antal papper för något år sedan om the 100 most, de 100 viktigaste frågorna inom ekologi. Och då blir det ju lätt så att det blir små frågorna man löser först och man missar liksom de stora aktörerna. Mm. Det finns tid för en kort kommentar eller fråga ännu. Ja. Tom Böding här, tusen tack för ett fantastiskt föredrag. Jag sitter själv med i Finlands näringslivs energi och ilmasto, alltså klimatutskott. Och jag har varit förvånad, jag är själv representerad i universitetsvärlden, jag är professor vid Helsingfors universitet.
Företagsvärlden i Finland tycks vara faktiskt mera pro än folket, tror jag. Man är medveten där. Dels är det externa saker som gör det, Green Deal och EU-direktiv. Men det som de behöver experter. Det vill säga det, vi som forskare, så vi bör se till att vi skolar experter så att företagen får människor som kan hjälpa att göra vettiga beslut. Det här bara som en kommentar, men jag önskar att vi kunde ha likadana kurser här. Ja. Som ni. Tack.